Eller noen som er hungrig. Her fanns också lite cashew. I sömmeren bara. Hjälp. Vilket ögat. Ingen säger någonting till någon. Titta vad det luktar. Visst känner du det? Ja. Jag håller för näsan. Håller du för näsan? Så trycka den. Och som om jag inte gör det. Nu sitter den. Spännande. Chang, det här ska bli jättespännande. Det har vi väntat på länge nu, Chang. Är ni redo? Ja, det är vi. Gud. Chang, men gud, vad är detta? Wow. Jag blir nästan avundsjuk på dig, Chang. Jag vill också ha det så. Arjan, känns det bra? Vad är det här? Det är bakplåtspapper. Och sen där bokstäverna som vi hade då. De vita. Gud, vilka fina såna här bilder. Vi har klippt ut från tidningar och klistrat på oss har vi lackat två gånger. Och känner du igen bordspinnen? Där, just det, Chang. Det är ju hyllan, den vita hyllan, eller hur? Ja. Den här lampan förresten, den har vi också gjort själva. Rosa, visst är det häftigt? Ja, det är jättefint. Och kolla här! Och så har vi såna koppar för att här. Så snyggt! Vilken förändring, wow! Nej, Arjan kan också vara här. Ah, det var skön säng, Chang. Rummet fixat! Yes, check! Så fint, nu fick du drömde ju om detta, eller hur? Ja. Så himla länge. Nu fick du det. Ja. Yeah.